Grattis på födelsedagen! Jojo, du ser inte ljuset! Jag föredrar ansiktet medium, inte grillat! Varför så många ljus? Jag är bara 63. Förlåt, vi visste inte hur gammal du var, så vi gick efter utseendet. Behöver du hjälp att blåsa? Du, jag uppfostrade din far helt själv. Det är inte första gången jag släcker en eld. Då skulle jag vilja höja min rost. Tack! Och nu din födelsedagspresent. Min mammas alfabet. A för annorlunda, för det är du. B för brunchen, en av mina 12 favoritmåltider. Och för att du är annorlunda, mamma. C för Nicole, jag vill bara säga att du ser alldaglig ut idag. Jaså, men du ser ut som om någon ritar en grimas på en rumpa. Och... Va, vänta, sa du alldaglig? Du måste vara din minst förolämpande du någonsin sagt till mig. Behöver du få... Ja, och du gav oss riktigt godis istället för utgången svampmedicin. Och ansiktet är fel, som om din mun är upp och ner. Nästan som du flinnar. Varför? För att jag gillar dem. Och Zeta står för zebra. En fantastisk mytologisk varelse, men inte lika fantastisk som du, mamma. Tack, Richard. Som varje år var det en överraskning. Och när vi ändå håller på, här får ni en överraskning. God dag! Tyvärr, herrn. Vi har redan en god dag här. Vi behöver inte fler. Trevligt att träffas, ja. Det här är Louis. Han är min pojkvän. Pappa, hur mår du? Vilken konstig röst. Ja, eller hur? Det känns som den passade. Pappa, vakna! Hämta första hjälpen. Undan! Om ni har något att säga kanske alla ska få höra det. För att vara helt ärlig vet jag inte vad han sa. Min hörsel är inte vad den varit. Inte jag heller. Jag bara skrattar och hoppar så att det inte var en fråga. Vi har så mycket gemensamt. Ja, båda håller på att rosta. Jaha, Louis. Vad har du för jobbplaner? Inga. Aha! Han har ingen framtid! Alltså, jag är pensionär. Kom igen, Nicole. Skratta åt honom med mig. Kom igen, barn. Säg något elakt och ironiskt om honom. Inte? Alltså, då gör jag det själv. Var pensioneras du ifrån? Tomtefabriken? För du är liten! Kul! Varför står du min mamma? Är det jag eller är atmosfären lite tung? Ja, det här var ju trevligt. Vi ses senare, Gullesvans. Försvinner mitt hus! Han gjorde just det. Nu försvinner mitt hus! Det var ju du som drog mig tillbaks, pojk. Kalla mig pojk en gång till om du vågar! Du skulle bara våga! Din mamma tjuv! Barn, kom hit lite. Okej, du håller i armen och du tar benet. Släpp mig, sa jag! Släpp mig, sa jag! Tur att de är här! Annars hade du fått åka permobil resten av livet! Släpp mig, sa jag!